No. Paul. En vecka, faktiskt mer, jag går väck nu. Yep. Manglar en månad. Vad säger du? Det är nog slant. Men det är nog som ska arbetas vid än. Men jag skriver långt på att jag kan låta. Så det ska till. Hur ser helt man ut över slant väck? Jag nog gå för mig. Okej. Det ser du har ordentligt utgjort det. Ja. Det kommer nog inte igen. Hjälpte kanske syndra på att du går skifta plats, vändiga plats är om jag får det. Ja. Det är det nog för vi är för det. Och ta kommer samma utlänning och ta. Det är nog kanske inte mer hållt. Ja, första det är vi eller jag 2 veckor i Singapore och så en vecka vändingar till Shanghai och så börjar det över. Kvar vi första camping. Första camping var 800. En land. First mate. Norrlängsmet. Okej. Ja, jag kör Inland. Ja, fint. Man har bed väg. Fint. Thank you. Allt lätt.